Fuck, vi går åt exakt samma håll. Jag hoppas hon inte tror att jag typ förföljer henne. Fan, låter mina steg som våldtäktssteg, eller? Jag kanske borde gå på något annat sätt. Ja, men det här är bra. Det känns inte lika creepy, liksom. Alltså, hur kan vi gå så här länge åt samma håll? Fan, jag kanske borde göra något ljud som slappnar av. Ja, jag gjorde det nog lite värre. Men det är okej. Ja, men driver du? Bor hon i samma byggnad? Alltså, hon kommer ju få panik snart. Jag vet, jag tar upp mina nycklar bara för att visa att jag också bor här. Seriemördare viftar med sina nycklar där. Inte vanliga människor. Vad fan är det för fel på dig? Nej, men såklart. Såklart bor hon på samma våning. Ja, jag måste säga någonting nu. Alltså, hon kommer börja skrika. Säg något, vad som helst. Säg något bara. Ja, du bor också på våning 7. All right, ja men grattis. Du kommer få pepparspray i ögonen. Det är ju skönt. Nu kan jag våldta honom.